Ja, nu börjar det brännas också. Nu börjar de komma. Jag vet inte att... Vad sa du? Nej, det är diesel här så det är... man får ju vara lite försiktig. Det här kommer ju upp en... Kolla här då. Upp i handen på dem. Frågor på det? Ja, riktigt bra. Slå allt på fintan. Ja, det är vi får över. Det är något... Ja, precis det vi får över. Är du? Tja, det heter Fimpen här. Äntligen dags för en ny resa. Men den här gången är ny skepnad. Under de två senaste åren har jag besökt alla SHL-klubbar och tagit med anlagets stjärnor i diverse hockeyutmaningar. Det har gått sisådär. Den här säsongen lämnar jag hockeyn och går över till en helt annan värld. Istället för tjeckiska dragskott så blir det smashar, dunkar, strikes och bisakletas. Det blir som vanligt surr med spelare och fina möten med mina nya lagkamrater. Det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Ja, då är vi i Växjö, Vida Arena. Här ska vi spela tennis. Jag har känt att man har en helt annan respekt när man går runt med hår. Jag var på macken förut, det var bara kön bara flyttade sig. Öppnade sig, open sesame rakt in. Sam Halland stod nästan på knä när man kom. Jag känner det. Det är skillnad på att vara flint och ha lite hår. De har lite lättare här i världen. Det här avsnittet kommer jag ha den styrkan också. Nu går vi in och träffar spelarna. Välkommen. Tennisfimpen tar en paus. Först måste pyrotekniken styras upp inför träningen. Ja, innan vi träffar spelarna i båset, som vi alltid brukar göra, så har jag lovat Holger från säsong 2, han som sköter pyrotekniken, att fixa lite träningsintro, man säger. Jag tycker det är för lite träningsintron. Fan, blir det här nu? Så. Den. Och så tänker jag rota lite i hans grejer så jag kan få till någonting lite pyrotekniskt. Jag vill göra Holger stolt här. Han var lite stressad så han måste nog hålla rätt bra stressnivå. Här, det här är hans kolsyra. Tändhatt. Och shit, nu är de på väg. Jag har trasslat ihop den här jäveln också. Diesel. Kavlage. Nu börjar det brännas också. Nu börjar de komma. Jag vet inte att... Vad sa du? Nej, det är diesel här så det är, man får ju vara lite försiktig. Det här kommer ju upp en... Va? Vi får göra så gott det går. Det blir inte exakt så jag ville ha det, men... Ett intro är ett intro. Så där håller jag hårt på. Så... Jag fick inte igång diesel, Holger. Lite fint också. Kolla här, hoppsull. Ah!
Nu är jag varm. Oj då. Friction. Kolla här då. Upp i handen på dem. Frågor på det? Ska se om jag kan sätta lite... Om faster och sen kanske får lite respekt för utstyrseln. Och så kommer jag med hår. Lite tajt yta här och köra tennis. Enhandsbacka. Jag vet inte om jag är bättre på backhand, dubbelbackhand eller enhandsbacka. Jag får fråga Björkman. Eller om jag kommer att köra på med min smash. Lacrosse. Alltså, allt jag tar mig till lyckas. Ah, vi hörs då. Oj, tror jag ska möta Faster då sen. Mm. Fast har jag med. Fast är kittad. Ja, men är han bra? Kitta har inte grejer någonting med. Nej, det har inte det. Det är min vanliga tennis. Jag är inte så noga vad man har på sig. Har du enhandsbäckan eller? Jag tog precis och funderade på det. Att jag kanske ska gå över på tvåhands... Nej, att det är mera... inte lika snyggt. Nej, jag vet. Men som ett sånt här läge. Inte fan hade Termello någon stannat och snackat med mig. Om inte jag hade haft frillan. Bra bugge. Han är en gammal gubbe och ändå kan han bara stå så här. Det är inte många som klarar det i den här åldern. Så, nu är det 8 coacher på isen och 4 spelare. Hallå Björn. Bra scoutad. Äntligen någon som såg det. Det är mycket ledare. Det var fler ledare på isen än vad det är. Och då är inte ens Sam Hallan kom ut från sin äggförsäljning. Han är kvar då. Det är jävla balja här. Ja, det är sting. Rosén har ju sagt att han vågar inte träna när jag står här. Han är med! Alltså, det är värre med racket sen bara. Ja, jag vet. Det här är lite... Vad tror du? Tror du jag chans mot er eller? Ja. Det är bra. Men du är rätt bra. Jonas har chansen mot oss, tror jag. Jag ska bara hålla mig undan. Bra styrk ändå. Ja, men det här är bra styrk. Det är fan det gör. Jag gillar den här korta shortsen. Det är fan, det är oktobermässigt alltså. Ja, men det är det. Ja. Det där var inte ens min hårda säsong. Ja, då kan du fatta det. Det blev två bollar till slut. Ja, han satt sig lite respekt där. Ja, Rosén har börjat gå in i mitt huvud nu istället. Skiter kommer ut på isen så att jag ska börja tänka vad det här är. Är han på tennis, står med tennistrainer? Är han på PT-träning? Kommer du sen? Kommer du sen? Kommer du sen? Frysa lite här. Jag har inte tid va. Jag måste till tennishallen och börja träna. Strandbjörkshallen, Jonas Björkmans hemmaplan. Det är som mitt Tovalla. Vi ska möta Fast och Rosén. Jag ska träffa upp honom nu. Sen vill jag slå ett slag för maskiner. Rackethalskompatibel tycker jag. Det kommer vara den sista
maskinen som finns vid bruk kommer stå i en rackethall. Björkman! Bra stil är det. Vad stilig du är. Det här är Jonas Björkman. Jonas vann 9 Grand Slams och 60 ATP-titlar. I singel var han som bäst världsfyra. Men i dubbel var nummer 1. Jag började här som 8-åring i Växjö TS. Det var ju ett tennismäcka verkligen. Ja. Min stora idol var ju Mats Wilander som vann Paris när jag var liten då såklart. Han var ju bara 17. Sen fylldes det på med Janne Gunnarsson och Magnus Larsson, jag... Sen var Edberg här väldigt mycket. Det var ju Borg, Wilander, Edberg-effekten och sen att vi hade fantastiska bra ledare. Ja, men vi går in till din egen bana. Vi går in till där allt hände. Fan, det är så här lite, luktar lite jumpa som man skulle på det här, kupperna på skoldemo. Så här. Det känns lite så här. Jaha, har vi 4 banor här. Och där uppe har vi Jonas. Precis. Undrar om han blir nervös nu. Han ska serva. Så står jag och Björkman. Ja, han grejade den pressen. Grejade. Ja. Det är nu det här. Ja, det är lite gumm. Hej, hej, hej. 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 Tack. Bra spelat. Ja, eller peruken. Tänk på fotarbetet. Ja. Där. Absolut. Tack för tipset. Ja, varsågod. Jag brukar ta 15 spänn en timme för mina tips. Det är skönt att jag står bredvid dig så att det är liksom legit för mig att lägga mig tips. För de tänker så här, han har bra outfit, han står bredvid Jonas Björkman, han borde kunna tennis. Ja. Han är sponsrad av Schleichlinger, eller fan det? Schleichlinger. Finns de fortfarande? Oh ja. Så här, så det är bra outfit va? Snyggt. Mycket fint va? Snyggt. Man får mycket respekt med det här i tennishallar. Det är min nya grej. Gå runt och hänga i tennishallar. Ja, nu är vi ju på din bana. Ja. Vad har vi? Edberg där, Wilander där, mittbanan centerkort Björkman. men du tog med lite racket. Ja, kommer du ihåg en spelare som hette Ilina Stase? Nej. Det var det här racket han hade. Rumän faktiskt. Guillermo Vilas. Jimmy Connors. Den har vi. Jimmy Connors bästa kompis. Agassi. John McEnroe. Mm. Nej, de hatar varandra. Nej. Nu har jag ju inga strängar i den här va? Nej. Är det Björn Chateaugraf också, riktigt? Du ser, det är precis, det matchar dig här nu ordentligt. Den här bilden, men han hade inte det när han gjorde den här bara. Ja, riktigt bra, Mats Wilander. När han vann så var ju det den stora grejen här i Växjö TS. Alltså för mig, du är nostalgiker. Ja. Jag har ju tänkt, det här är tennis för mig. Mm. Det är tennis för mig också. Jag förstår att det är bekvämt, det är korta så här löparshorts. Mm. Det är lätt att sträcka ut. Det är frågan om de hade så starka ben, för man, dina lår där, det är tajt i de shortsen. Då får du den då. Här, grönsträngat. Nu värmer vi upp då. Ja, värmer upp. Ja. Du har drömtennis nu på! Nej. Jag känner mig som form nu, Jonas. Bästa 3 GM. Okej. Okay. Love 15. Love 30. Ah! 0,40. Ja, tack. Varför ska jag trixa? 1-0 vid good guy. Jag bara, ni står nu. Fick du med det? Det är nästan tänkte att jag inte varnade dig innan. Tänk bara, ni står nu. Teknisk knockout. Fan. Det är nu det avgörs. 1-0. Ja, men du är värdig min partner. Jag har 2 challenge till dig. Okej. Okay. Du får 3 bollar, jag lägger mig på baslinjen. Ja. Försöka träffa mig. Oh.
Nygren, det här har jag scoutat fram själv. Signal, de låser, får du ta upp racket. Och då sticker jag. Och du ska bara träffa mig. Jaha, så du menar jag får ta upp racket, ta upp boll och sen ska jag försöka träffa dig innan du kommer över nätet? Ja. Det var bra. Jag känner att det svepte. Vad gjorde du? Du fångade den? Ah, nej, jag tog den på. Eller gjorde det? Det var det bra gjort i alla fall. Riktigt bra gjort. Det är så bra visst att det är boll kallar Jenna. Ja, men nu har vi väl vänt upp lite. Du ja, bra. You made the cut. Tack. Ja, du var ju världens bästa dubbelspelare ett tag. Och nu, då var det andra partner såklart, inte jag. Nu är du kanske med Sveriges, eller världens sämsta dubbelspelare. Vi borde lägga sådana i mitten i rankingen. Vad ja. Har för tips? Nej, men jag känner ju att du är lite så här ortodox. Ruscherna fram på nät. Ja, gärna. Liksom energin åt fel håll, kanske i slagen. Ja, men det låter så. Bra. Ja. Du säger dåliga grejer på ett bra sätt, så jag känner mig så här fan peppad. Ja. Välkomna grabbar. Tjena grabbar. Tack. Tja. Tjena. Härligt. Hallå. Vi taggar det. Ja. Väldigt. Det här är Victor Fast och Robert Rosén. Victor spöade mig i förra årets ispingis, medan Robban har vänt hem efter 2 år i Ryssland. Nu ska du få en lektion av en av världens bästa dubbelspelare. Och Jonas Björkman. Hur mycket tennis erfarenhet har ni? Du har det, för det ser jag på. Man har inte en sån här plupp på racket om man inte är tennissnubbe, eller? Nej, det är... Det har man inte. Ja, men ni har ju mycket tennis spelar ni? Vi brukar spela på somrarna innan, men det är nog 3-4 år som vi spelar. Ja. Mötte varandra sist. Så att, ja. Vi värmer upp lite först, grabbar. Ja, men stockbollar är vi bra på. Ja, det kan jag tänka mig. Hårda servar är vi också bra på. Ja. Så det behöver ni inte göra heller. Vi har honom i alla fall. Han har kommit in i huvudet på oss. Vi äger honom mentalt redan ju. Jävla svin! Nu är det riktiga utmaningen. Vi mot er. Super tiebreak. Ja. Först i 10. Ja, vinna med 2. Och sen har varken jag eller Björkman hjärta med att båda vi ska spela med rätt hand. Så vi har valt att Björkman kommer att spela med vänstern. Stämmer. Får se om det är ett smart val i... Det blir väldigt intressant. Det är en utmaning. Slå allt på fimpen. Ja, det är ju det vi får över. Det är nog precis det vi får över. Det är väl det som är... Försöka hålla oss ifrån Björkmans server också. Ja. Han skulle spela med vänster, men jag vet inte. Det känns mer rimligt med förbundna ögon. Måste vara riktigt proffsiga idag. Självklart. Det är en match. För de som inte vet det här, det är en vanlig äkta Wimbledon. Precis. Ja. Jag tog med mig här. Tänker, ja, jag spelar ju jävligt annorlunda mot de du var med. Ja. Försök när du servar. Mm. Håll dig bakom här. Mm. Annars får du övertramp. Det är bra. Skruva ut den där. Ja. Här kommer Robban slå rak ofta. Ja. Jag störtar på nät. Du vill inte ta nätpositionen direkt utan du... Jag måste få steg. Ja. Okej, okay, jag kan börja här då. Bra, det är därför vi snackar. Ja. Här, pang. Ja. Skär den bort här. Ja. Victor kommer att täcka här säkert. Ja. Han tror att jag kommer lägga en stenhård. Så bara chippa ut den. Det är perfekt. Ut på hans plockans sida. Ja. Det är hans svaga. Ja, men hur känns det? Ja, men det är bra. Bra. Och så om det blir media och sånt där efter, då jag tar det. Du tar det? Mm. Ja. Bra. Bra. Kör vi. Kör vi. Ja, vi ska lotta sida och serve nu va? Ja. M eller W? M. W. Då väljer vi sida på de bollen då? Ja, då väljer vi sida. Då får de välja om det är serve eller retur de vill börja med. Så jag tänker att kanske vi börjar där. Då ser de dig på 2 ställen också. Ja. Det är förvirrande. Ja. Ja. De får börja. De får börja. Ja. Ja. Ja, lycka till, grabbar. Ja, tack samma. Vi spelar en dubbel. Jag och vänster Björkman mot Victor och Robban. Super tiebreak, först till 10. Man måste vinna med 2 bollar och vi servar varannan serv.
Game on. Out. Long. Men backa bak. Ja! Din. Okej. Okay. Nu attackerar vi. Den har du. Ut! Nej! Ha! Det är bra, lite, bra. Skulle ha lite topspin på min. Den har du. Ha! Det är ut! Bra! Viktigt. Så va? Jag brukar alltid, min rutin. Jag brukar alltid bolla in sådär. Lil Nadal. Fan är det? Stenhård. Toppad! Du! Aj, aj, aj. Åh, oh. Oh, viktigt! Så ja. Jäklar. Fan vad proffsigt det var. Aj fan. Serv, volley, undanläggning direkt. Ja, fan, det där var snyggt. Ah. Den hade fan ingen i världen tagit. Nej. Det är det jag säger, man håller på med fel sport. Mm. Ja. Ja, på den servarna kanske. På en boll. Känns lite proffsigare när de sitter med handdukar där. Det är ingen strategi nu då. Inte slå rakt i gapet på Victor. Nej. Får vi bara bollen i spel. Då är vi för det. Med fast där framme så tror jag det är rätt bra. För att Rosén är ju liksom inte lika defensiv. Nej, jag tänker så. Tänkte jag. Domaren är 90 sekunder. Game! Ja. Kör vi. Vilken sida just den här sidan? Ja, det är samma. Kör vi. Ja. Din. Det är du. Det är bra bollar. Uh-oh. Snyggt. Det är sex. Där ska jag ha. Nu har du. Ja. Du. Ja. Ut. Aj! Och Robert. 8-3. Och då är jag på. Oj. Då är jag bra. Specialserv. Nu vinner vi. Ja, ja. Kom igen nu. Nu tar jag den. 9-4 matchboll. Ja. Men eftersom det är mitt program får jag ändra reglerna. Han går över på högen. Ja. Det är inte honom värdigt att spela med. Du får gå över på högen. Ja, men det gör ju inte mig bättre. Nej. I och för sig. Jag fortsätter med den. Precis mig, för jag har ju missat lite. Ja, men du, det här är bara taktik. Allt på honom. Är du sur på mig också? Ja, nu går vi all in på serven. Ja. Snyggt. Aj, går det, går det. In. Oh, det är nära alltså. Nu ska han serva den också. Nu ska han serva den jäveln också. Vem serva? Viktigt. Nät. Fimpen. 7-9. Nej! Viktigt. Mycket bra ni har det här. Kom igen. Åh nej, nu var mig också. Igen nu. Bästa slaget du någonsin haft.
Vilken jävla sur! Den är inne va? Jag vet inte. Jag tror den är inne. Kolla. Jävligt fan. Avsluta på ett... Den är helt sjuk. Det var jag letade efter. Bra jobbat. Det är jävla avslutning alltså. Tog servern alltså. Första bollen där var ju nästan... Play med dig, CNN. Nästan där lite ju. Det här var också fel sport för en. Men det är kul. Det är lättare att spela på inbollningar. Det är så mycket vi säger. Nej, det var skitkul med grabbar. Ni ska få en present. Man ska inte behöva med helt oförtjänt. Och jag har tagit bort Djurgårdsmärket så ni ska slippa ha Djurgårds. Ja, det var ju skönt. Annars blir det... Ja, det var fint. Tack. Det finns en resa för alla pris. Du hade hopp. Halsskyddsregeln i år i alla fall. Ja, just det. På den. Det var verkligen många taktiskt bättre. Det var 3-3 sen. Alltså det här sidbytet. Jag vet inte, du borde nog dragit några fler taktiska drag där. Men skulle det inte varit sidbyte efter 6 till? Skulle det varit. Vi får lägga in ett test. Nej, det var jobbigt att se Björkman. Ja. Alltså, då först hör jag dig där på sidan, tycker att man är såhär... Och sen där uppe så är du besviken ut hela tiden. Så kom den, som ett brev på posten. Den första förlusten. Jag som skulle gå rent genom hela säsongen. Ja, men grattis till vinsten då, Viktor och Robban. Jag bjussar på den där sista serven. I tennis ska man vara en gentleman. Det är i alla fall Jonas. Alltid en ära att få vara din dubbelpartner. En sak är dock säker. Nu är det slut på det här med handikapp. Från och med nu lämnar jag inget åt slumpen. Wow! Mot Sherwoodskogen! Nästa stopp, Oskarshamn. Va? Nej, jag vann poängliggarna för att du... Fan vad ni tjatar om det där skit. Oh! Helvete! Fimpen special. Varsågod. Tackar. Tack. Det är F, va? Du är ju livrädd för strängen. Du står ju så här. Jag har inte varit så här nedtryckt sedan Leif Borg på tränaren. Jag försöker alltid skjuta ett i benet först. Varningsskott. Aldrig klart om jag hade varit flint. Som en superpower.